Då får vi ordning på Sverige. Lita aldrig, aldrig, aldrig på Moderaterna. Alltså, någonstans handlar det om obildning. Jag vet att en hel del svenskar som är starkt kritiska till utvecklingen i vårt land idag säger att om vi bara får en moderatledd regering så ordnar det sig. Tyvärr är det ytterst osannolikt. Och i den här filmen ska jag visa varför. Hej alla dissidenter och vanligt folk. Jag heter Per Ström och är oberoende dissident. Här publicerar jag mina videokröniker och dokumentärer om det politiska vansinnet. Prenumerera gärna på min kanal. Och ifall du har lust att stödja kanalen ekonomiskt så är det mycket uppskattat. Då har jag möjlighet att fortsätta göra filmer. Moderatledaren Ulf Kristersson skrapar bara på ytan och har inte förstått vidden av vår kris och vilka de fundamentala underliggande problemen är. Eller också förstår han, men låtsas inte om det. För han tänker i så fall att problemen är så gigantiska att de politiska åtgärderna måste bli så oerhört kraftfulla och kontroversiella att han inte kommer att få majoritet för det i riksdagen. Och tänk om han skulle bli av med partiledarjobbet om han försökte. Nej, då är det bättre att tiga än att kämpa. För han ser till sig själv och partiet mycket mer än han ser till landet och folket. Så här klämkäckt avslutade Ulf Kristersson sitt tal i Almedalen härom veckan. På min sida i politiken har vi den kraften. På min sida i politiken kan vi enas och samla oss. Vi kan ena och samla Sverige. Den 11 september börjar nästa resa. Då får vi ordning på Sverige. Jag kan knappt bärga mig. Tack! Mot bakgrund av den extremt allvarliga situation som politikerväldet har försatt Sverige i hade varje partiledare som på riktigt arbetar för folket och vill rädda landet istället avslutat sitt tal i stil med We shall fight on the seas and oceans. We shall fight with growing confidence and growing strength in the air. We shall defend our island, whatever the cost may be. We shall fight on the beaches. We shall fight on the landing grounds. We shall fight in the fields and in the streets. We shall fight in the hills. We shall never surrender. We shall never surrender. Då får vi ordning på Sverige. Så här avslutade samhällsdebattören Patrik Engel av sin analys av Ulf Kristerssons tal i Almedalen i en artikel på sajten Det goda samhället. Citat. Jag skulle gärna vilja tro på dig Ulf och dina allierade, men det kräver att ni förstår vilket krig ni vill ge er in i. Ni påminner om de europeiska arméerna som med glada sånger marscherade in i första världskriget under luften om att snabbt vinna kriget och vara tillbaka hos mamma till julafton. Då får vi ordning på Sverige. Tänk om ni begrep vilka svårigheter ert nya uppdrag skulle medföra. Om ni får det. Och om du istället för den lättsinniga segervisheten hade uppvisat lite av den tåga som Churchill gav prov på när han den 13 maj 1940 höll sitt första tal till underhuset som statsminister och England varit i krig i 9 månader. We shall never surrender. Observera att jag inte är någon gammal socialistisk moderathatare. Tvärtom har jag varit övertygad moderat i större delen av mitt liv. Brinnande moderat. Jag var till och med betalande partimedlem ett tag. Men dagens Moderata samlingsparti har sålt sin själ och tappat greppet om situationen. I den här filmen använde jag Ulf Kristerssons tal i Almedalen härom veckan som utgångspunkt. Han sa en del bra saker, det ska erkännas, och han är lite bättre än vänstersidan. Men det var väldigt mycket som han inte sa. Kristersson kritiserade till exempel med rätta det enorma gangstervåldet med dödsskjutningar, uppgörelser och kravaller där invandrare försöker döda poliser. Varför har vi fått det problemet på halsen då? Sverige var ju så lugnt förr.
Jo, det beror till 100% på den vansinniga massinvandring av lågutbildade personer från dysfunktionella och våldsamma länder i Mellanöstern och Afrika som hans företrädare som moderatledare Fredrik Reinfeldt har en mycket stor del av skulden för. Du vet, killen som satt i ett flygplan över Sverige och tittade ner på de milsvida skogarna och tänkte att här ryms det minsann väldigt många invandrare. Killen som också sa, ursvenskt är bara barbariet. Och Kristersson betraktar fortfarande den monumentala folkföraktaren och Sverigeförstöraren Reinfeldt som sin mentor. Det har framgått av uttalanden som Kristersson har gjort i media. Bara där faller ju hela hans trovärdighet. Kristersson borde istället göra som japaner. Gå ner på knä framför publiken i Almedalen. Gråta och å sitt partis vägnar be svenska folket om förlåtelse för den gigantiska skada som Moderaterna under Fredrik Reinfeldt åsamkade vårt land. Men istället är han kaxig. Jag sitter här med Jonas W. E. Andersson som är art director, skribent och en väldigt aktiv samhällsdebattör. Jonas, hur tänker du om Moderaterna? Vad tycker du om dem? Jag tillhör de som är så oerhört djupt besviken på det här partiet. Det andra jag ångrar, nästan lite mer faktiskt, det är att jag röstade på Fredrik Reinfeldt 2010. Den här människan och det här partiet har bedragit inte bara sina väljare men hela Sverige. Och nu låtsas partiet om att de har ändrat sig. Och de som styr Moderaterna idag är ju Reinfeldts lärjungar. De har ju inte tagit avstånd från honom utan han ses ju som en guru fortfarande. Så jag brukar upprepa det. Lita aldrig, aldrig, aldrig på Moderaterna. Ulf Kristersson sa i Almedalen att gängvåldet beror på 5 saker. Bidragsberoende, skolans misslyckande, lockrop på snabba cash, att alla inte kan svenska språket och att vi inte sätter tydliga gränser. När det är massinvandringen, helt enkelt massinvandringen i sig, som har skapat gängvåldet. Men det vågar han inte erkänna. Och hur löser man problemet då? Hur får man bort gängvåldet? Hårdare straff är det enda som Kristersson får ur sig. Inte fel i sig, men inte löser det problemet inte. De utländska klanerna har ju den så kallade orten i ett järngrepp. Och det är knappt att svensk polis ens vågar sätta sin fot på deras territorium. Och problemet ökar. Dessutom fylls klanerna på med ett stort antal nya invandrare varje år. Den enda tänkbara lösning jag ser är en massiv återvandring, så kallad repatriering. Det skulle nog bli svårt att få igenom i riksdagen och ännu svårare att genomföra i praktiken. Men det är vårt enda hopp. Och det kan lyckas med en ledare som Winston Churchill, Margaret Thatcher eller Ronald Reagan. We shall never surrender. Om Kristersson vore insiktsfull och kraftfull och hade Sveriges räddning som ledstjärna skulle han deklarera att det är den vägen vi måste gå och sen kämpa för det. We shall never surrender. Men det vore förstås riskabelt för hans personliga karriär. Ulf Kristersson nämnde inte heller att invandringen fortfarande rullar på med full kraft. Att det bara är en myt att vi har stramat åt den jättemycket och nästan stängt gränserna som folk tror. En offentlig lugn är vad det är. Under 2021 beviljades nästan 100 000 uppehållstillstånd. Och i år har takten hittills varit betydligt högre, alltså ännu högre. Så allt talar för avsevärt mer än 100 000 invandrare under 2022. Fortfarande vidöppen kran alltså, och ökande. Detta trots de gigantiska problem vi redan har på grund av att vi har tagit emot 2 miljoner invandrare från fjärran kulturer på ungefär 2 decennier. Det är ofattbart.
Men Ulf tycker tydligen att det inte är viktigt att avslöja myten. Han tog ju inte chansen att göra det. Ett gift som håller på att bryta ner Sverige är identitetspolitiken. Du vet, fjäskandet för vissa grupper som det anses vara synd om och som därför ska kvoteras in till förmånliga positioner och på alla möjliga sätt hällas pengar på och ges en massa förmåner. Kvinnor, mörkhyade och andra invandrare och HBTQIA+-personer är de huvudsakliga grupper som åtnjuter vördnad och privilegier i vårt identitetspolitiska samhälle. Och vi då? Vi som inte tillhör någon av dessa grupper? Ja, vi ska bara betala, hålla käft och skämmas för vilka vi är. Den vite mannen är ju upphovet till all världens ondska, eller hur? Det här är väldigt allvarligt, på två sätt. Dels drabbas vi som inte tillhör någon prioriterad grupp av orättvisor, för vi diskrimineras. Dels sätter kvotering meritokratin ur spel, alltså principen att den bäst lämpade ska få ett jobb eller uppdrag. Det resulterar i att diverse arbete utförs sämre än det hade kunnat utföras, vilket sänker produktivitet och arbetskvalitet på mängder av områden över hela landet. Förödande. Och om det vore någon tåga i Ulf Kristersson skulle han ha tagit avstånd från identitetspolitik för länge sedan och bekämpat eländet, skriket högt över dårskapen. Men jag har aldrig hört honom säga ett pip. Varken i Almedalen eller någon annanstans. Han bara spelar med i spelet. Han är antingen svag eller pinsamt omedveten eller både och. Ett parti som till skillnad från Moderaterna verkligen förstår vår samtid och dess utmaningar är Medborgerlig Samling. De spöar Moderaterna på punkt efter punkt. Till exempel har de till och med utarbetat ett anti-identitetspolitiskt program och utsett en anti-identitetspolitisk taleperson, Anna Danieli. Det är du. Skillnaden mellan medvetenhet och omedvetenhet är monumental. Ulf Kristersson slår inte heller näven i bordet när politiker i Sverige och hela västvärlden har börjat montera ner sina samhällen för ett vansinnigt hugskott som de kallar klimatomställningen. Det är bara 7 år sedan som SVT och andra varnade för att vi går mot en liten istid. Tänk om vi fryser ihjäl. Men sen kom Greta och ett gäng galna klimatmuppar. Och det blev uppvärmning istället för istid och undergången är nu nära av ett annat skäl. Det har resulterat i att hela västvärlden har påbörjat en återgång till 1800-talet. Samhället monteras ner, sten för sten. Vårt välstånd raseras. Och återigen, Ulf Kristersson står inte upp för sunt förnuft. Han bara spelar med i spelet enklast så. Han är antingen svag eller pinsamt omedveten eller både och. En av galenskaperna i klimatomställningen är en svensk storsatsning på vindkraft, vilket troligen är det sämsta sätt som finns för att generera elektricitet. Väldiga tekniska nackdelar, värst är att det bara blir el ibland. Och väldigt dyrt är det också när man räknar bort de statliga subventionerna som politikerna använder för att lura folk in i vindkraftssamhället. Det är en masspsykos som nu förstör våra vackra landskap med dyra och fula vindsnurror som knappt gör någonting alls för svensk elförsörjning. Ulf Kristersson sa visserligen i Almedalen att Moderaterna vill satsa rejält på kärnkraft. Och det är bra. Men han avstod från att avslöja att vindkraft är en variant på kejsarens nya kläder. En låtsaslek! Han är antingen svag eller pinsamt omedveten eller både och. Jag var inne på massinvandringen tidigare. Den skapar många fler problem än kriminaliteten. Inte minst att migranterna som grupp utgör en gigantisk försörjningsbörda för oss. Som belastar statsbudgeten med minst 300 miljarder om året.
Och det är ungefär 4 hela försvarsbudgetar som ett exempel. Kristersson nämnde inte detta. Jan Tullberg, som är docent i ekonomi, beräknade siffran till 250 miljarder för några år sedan. Men när jag pratade med honom nyligen sa han att siffran är väsentligt större nu. Sen har vi det här med att svenskar inte längre känner sig som hemma i sitt eget land. Den enorma invandringen från länder med diametralt motsatta värderingar tränger undan svenskar och det svenska. Ska det vara så, Ulf Kristersson? Du tog inte upp den saken i Almedalen, trots att det är ett existentiellt problem på lite sikt. För våra migranter föder i genomsnitt betydligt fler barn än ursprungsbefolkningen, vilket med matematisk säkerhet innebär att migranterna kommer att utgöra majoriteten i Sverige och att ursprungsbefolkningen, alltså vi och våra barn, blir en minoritet. Det blir bara till att vädja till majoriteten om att vi får en mild behandling. Men Ulf Kristersson, han ser det inte komma. Att det byggs moskéer över hela Sverige, ofta finansierade av diktaturer i arabvärlden för att få ett islamistiskt fotfäste i Sverige. Moskéer som sen blir en grogrund för agitation och islamism. Det är inte heller något som Kristersson tog upp i sitt tal. Han sa inte heller någonting om att Sverige håller på att förlora självbestämmandet när EU mer och mer tar över lagstiftningen. Vi gick med i EU som ett suveränt land för att ta del av de 4 friheterna. Fri rörlighet för varor, tjänster, människor och kapital. Jättebra. Men vi gick inte med för att förlora vår suveränitet och som åskådare se överbetalda EU-pampar bestämma vilka lagar som ska gälla i Sverige. Detta är ännu en oerhört tung principiell fråga där Ulf Kristersson visar sig vara antingen svag eller pinsamt omedveten eller både och. Kristersson sa i Almedalen att trygghet är den viktigaste frihetsfrågan. Och då menade han trygghet att kunna gå ut på kvällen utan att bli skjuten, rånad eller våldtagen. Där gör han en ful glidning. Visst är trygghet en extremt viktig fråga, men det är inte en frihetsfråga. Det är en av statens kärnuppgifter, kanske den viktigaste. Det är bara en självklarhet att polis och militär ska trygga livet för befolkningen. Det är den innersta kärnan i det så kallade samhällskontraktet mellan medborgare och statsmakt. Det är det vi betalar skatt för. Frihet är något helt annat. Det är att staten låter bli att begränsa livet för oss medborgare med lagar och regler. Vi människor ska, inom rimliga gränser förstås, kunna göra vad vi vill, när vi vill och hur vi vill. Det är frihet. För var frihetsfrågorna det kanske viktigaste politikområdet för Moderaterna. Men nu har partiet släppt det helt. Detaljregleringen bara ökar och Moderaterna kämpar inte emot. Staten och EU breder ut sig på medborgarnas bekostnad. Nu ska man till exempel inte längre kunna ha katt utan att registrera den hos Jordbruksverket. Det är ju sjukt. Och vi får fortfarande inte köpa vin i mataffären som folk gör i nästan alla andra länder. Nej, vi är inte betrodda med det. Men Ulf Kristersson skiter i individens frihet, vilket hans företrädare som partiledare Gösta Bohman istället hade som huvudfråga. Dock passade bra att knycka ordet för att snylta på det och kallade frihet om staten utför sin självklara huvuduppgift. Ett väldigt fult debattknep. Jag tog också upp det här med den prisbelönta författaren Einar Askestad. Alltså det går nog på djupet det där. Jag tror inte att Ulf Kristersson och andra ledande moderater ens reflekterar över de här frågorna. Någonstans... Hur förklarar man det? Alltså, någonstans handlar det om obildning också. Man är inte ens medveten om de här frågorna. Vad tror du Gösta Bohman skulle tänka och tycka och säga om han skulle komma tillbaka och se Sverige idag? Ja, han skulle väl bli
Han skulle inte tro att det var sant det han såg, sannolikt. Och det räcker ju för hans del att titta på sin dotters före detta man och lyssna på honom då, Carl Bildt, för att känna sig ganska sviken på djupet av hur Moderaterna har fullständigt missbrukat allt vad de stod för. Apropå frihet. Den kvävande censuren på sociala medier håller på att avskaffa demokratin eftersom den helt och hållet bygger på yttrandefrihet. Men alla viktiga sociala medier har infört censur och den är partiell på så sätt att den bara går åt ett håll. Fiffigt va? Vi som är konservativa och eller icke-PK censureras hårt och stängs av på löpande band från Facebook, YouTube, Twitter och de andra sociala medierna. Men våra politiska motståndare, vänstern och PK-sidan, får fritt spelrum. De kan vräka ur sig vilka grovheter som helst utan att censureras. För techföretagen står på deras sida. Det här är extremt allvarligt eftersom sociala medier numera är en del av samhällets infrastruktur och vår främsta arena för diskussion och opinionsbildning. Det är där diskussionen sker. Kräver då Ulf Kristersson ett förbud mot censur i sociala medier, något som Polen har infört? Nej, han verkar inte ens vara medveten om problemet. Demokratin rycks bort under fötterna på oss. Och partiledaren för det som var det stolta, frihetsälskande partiet ser det inte komma. Uselt, Ulf. Ett näraliggande problem är att svenska myndigheter numera ägnar sig åt opinionsbildning till förmån för PK-sidans åsikter. De använder alltså skattebetalarnas pengar för att hjälpa den ena politiska sidan att vinna över den andra. Grovt odemokratiskt, helt absurt. Och det måste upphöra. Men vi hörde inte Ulf Kristersson säga någonting om saken. Förnedringsrånen sa Uffe inte heller någonting om. Där invandrargäng tvingar svenska ungdomar att slicka deras skor eller också blir de pissade på, avklädda nakna och fråntagna mobiltelefonen. Det är helt absurt att nykomlingar beter sig så mot ursprungsbefolkningen. Den ursprungsbefolkning som ger migranterna allt och dessutom till stor del försörjer dem. Och de svenska ungdomar som ännu inte har blivit förnedringsrånade stryker som skuggor längs med väggarna i skolorna av rädsla för att få smaka på det stora våldskapital som invandrargängen besitter. Trädde Ulf Kristersson in till de här ungdomarnas försvar? Nej, han bryr sig inte. Eller också tycker han att saken är för känslig. Hans karriär skulle ju kunna påverkas negativt om han tog upp det. Ja, gott folk, så här skulle jag kunna fortsätta. Men jag tror att jag har gjort min poäng. Ulf Kristersson är ett skämt. En svag, räddhågsen taktiker som inte ser eller förstår de stora underliggande problemen. Som jobbar för sig själv istället för att jobba för Sveriges och folkets bästa. Så om du tänker rösta på honom i september så röstar du för mer av den politik som håller på att dra ner Sverige i avgrunden. Kära tittare, det var allt för idag. Skriv gärna upp det på mitt nyhetsbrev. Det finns en länk i beskrivningen här nedan. Och om du har lust att ge ett ekonomiskt bidrag till kanalen är det mycket välkommet. Det går till kampen. För kampen går vidare. Nu fan räcker det!